Corona, det är många som har. Corona är inte bra. Håll avstånd när du går ut. Ta munskydd och sprita din hud. Och ring lite mer än förut. Corona, aha. Corona vill ingen ha. Vi väntar nu på vaccin och hoppas på bra medicin. För hela jorden vill ha, för alla vill vi bli bra. Corona, oh, oh. Corona, oh, oh, oh.